Kör! Då är vi igång dagens sista lopp. Galopp för två Hot Tonight. Körning där framme. Tre Young Power som håller ut sex Prince Hall. Bakom dessa ett Pacino Brave, snett utvändigt fem Splendid Choice. Så gled sex Prince Hall ner i rygg på ledaren. Då blir det positionen snett utvändigt ledaren för fem Splendid Choice. Och bakom denne då ett Pacino Brave. Sen i andra spår sju Unreal. Så övertar fem Splendid Choice första 517,6. Vi har två varv till mål. Splendid Choice leder upp utvändigt ett Pacino Brave i rygg på ledaren. Tre Young Power längre ner sex Prince Hall. Bakom den på innerspåret fyra Oshi Jettra snett utvändigt sju Unreal. Bakom Unreal nummer nio Don't Worry. Längre ner tio Traditional. Utvändigt om den åtta Del Costa. Efter lite körning ut på långsidan kommer vi till 1000 meter, 16,4 noteringen där då för ledande 5 Splendid Choice. Ove Lindqvist ville komma ner i rygg med ett Pacino Brave och lyckades med den manövern. Följer med som trea, det gör nummer 3 Young Power. Sen är det en lucka till resten av fältet där vi har 6 Prince Hall och 7 Unreal. På väg att täppa igen den luckan nu då. Då vi har 1200 till mål ungefär. För fem Splendid Choice så närmar sig sju Unreal i andra spår i rygg på ledaren. Ett Pacino Brave, trea på innern, tre Young Power, sen sex Prince Hall. Andra par utvändigt nio Don't Worry. Följs av åtta Del Costa och elva Gims Cardinal. Femma på innerspåret, fyra Ossietra avslutar. Diskulisera nummer 10, Traditional, Mikael M. Andersson. Skulle säga det att avsluta det hela, det gör tidigare galoppören 2 Hot Tonight som nu har kontakt med fältet. Ut på sista långsidan, Splendid Choice, Pacino Brave i rygg, snett utvändigt Unreal. Fin resa har nio Don't Worry fått attackera nu via tredje spår 550 hem. Med där bakom åtta Del Costa, tre Young Power faller tillbaka. Med också i tredje spår elva Gims Cardinal. Leder gör fem Splendid Choice. Letar luckan i rygg på ledaren ett Pacino Brave. Sju Unreal håller än så länge i andra spår. Nio Don't Worry via tredje och strax via fjärde nummer åtta Del Costa. Fem Splendid Choice inne för upplopp och sticker Weiersten långt ut åtta Del Costa försöker att ta upp jakten. Det har löst sig för ett Pacino Brave också. Nio Don't Worry håller också farten bra. Del Costa spurtar bra. Men Daniel Weiersten är hemma. Segern till fem Splendid Choice.
Resultat, nionde loppet. Här vinner nummer 5, Splendid Choice. Daniel Wäjersten, 17,8 i tiden. Lars Bäckström, tränare. Attractive Lions AB, Sundsvall är ägare och uppfödare till Splendid Choice. 2 var nummer 8, Del Costa. Och 3 blir nummer 1, Patsino Brave. 5, 8, 1. Ja, Lasse Bäckström, vår förre publiktränare, har ett ämne tycker jag personligen i 5 Splendid Choice. Ready Cash på pappans sidan, det låter ju bra. Med fina grejer. Loppet då, du körde till ledningen. Jag hade lite på känn att Rickard skulle släppa där och ja, så jag provade och det vart ju så. Enkelt sedan? Ja. Unique Findings, ska man sortera in den i nästa gångare? Jag tycker det, jag var jättenöjd med idag. Det är lite, det kanske inte är någon ursäkt till spelarna, men jag som tränare är jättenöjd att han funkar i travet och sådär. Vi har haft lite bekymmer så att det blir nog en fin vinter för honom. Satt fast bakom Virgin vad jag förstår. Ja, precis. Grattis. Tack.